Då vill vi få hälsa dig varmt välkommen till den här lilla julandaktshälsningen ifrån Hjortensbergskyrkan. Här sitter vi nu dagen före julafton och har en liten stund tillsammans med er. Vi vill få dela lite julhälsning ifrån stora delar av vår personal här i kyrkan. Men känn dig välkommen och hoppas att du ska få en liten god stund tillsammans med oss här. Ja, vi vill dela lite grann kring det här med julen. Det är ju ganska nära nu. Vi har många förberedelser säkert som vi har gjort och så har vi kanske några kvar som vi vill hinna med. Och mitt i det här så bjuder vi på en liten hälsning. Och det är Pelle Rosdahl, det är Lydia Börfeldt, det är Mark Cronin och det är Andreas Holm som är med oss idag. Just det. Jaha, hörni, har ni några julminnen som ni skulle vilja dela med er av? Jag kan börja så får ni liksom lite betänketid. Mina kollegor är lite nervösa för det här för att de delar minnen och sådär. Men jag tänkte så här inför den här dagen, att, eller inför den här julen, så tänkte jag lite grann att det här med att fira jul i karantän och i lite mindre format som barnfamilj, då har man ju prövat på det några gånger. Det har ju varit en och annan jul som det har dykt upp någon sjukdom i familjen som har gjort att man faktiskt inte har kunnat göra det man hade tänkt och planerat för. Men min erfarenhet är att de jularna i det mindre, lite mer avskalade formatet med bara den allra närmsta gemenskapen och familjen, de har blivit minst så fina som många av de stora kalasen och där man har kanske lite mer släkt och familj omkring sig. Så jag tänker att den här julen som blir avskalad för många av oss, den kanske kan bli minst så god och fin för oss som många andra jular. Det var min lilla tanke kring hur jul kan vara. Pelle, vad har du för jultradition eller julminne du vill dela? Ja, men ett minne är ju faktiskt att vi hade förmånen att vara i det heliga landet för några år sedan med familjen. Och så åkte vi på en liten resa till Betlehem och hade en guide, en lokal guide där som visade runt i bland annat födelsekyrkan och lite andra ställen. Och sen kom vi till en liten plats som heter Hedarnas äng, som ligger liksom lite nedanför födelsekyrkan. Där man har byggt upp lite hur det såg ut där hedarna bodde och sådär. Och så stod han där och så fick han beslut på saker att berätta. Och så sa han, och så kan du kolla upp där lite grann till höger om födelsekyrkans byggnad där, så kan du liksom se där att du har också stjärnan, då var det något café som hade en neonstjärna ovanpå taket där. Så kan du se där, och då har jag kommit på liksom att det var så här det var, att när herdarna såg stjärnan så visste de var kyrkan skulle ligga. Och det är ju ett helt myller av massa grejer som inte stämmer där, men ja, dels var det väl inte herdarna som såg stjärnan utan de visa männen, och sen helt såklart om den här neonstjärnan fanns på plats redan då för 2000 år sedan. Men det gäller att leva sig in i det där. Så det tänker jag, julafton handlar ju om att leva sig in i saker och ting som kanske är ett litet simulsurium av fakta och annat som vi är lite småresistenta mot när det gäller julen. Just det. Punkt. Lydia, du har ju ett väldigt speciellt förhållande till julen, gissar jag. Därför att du det är lite konkurrens helt enkelt om den dagen för dig med julafton, eller hur? Jo, men det stämmer ju. Därför att du... Jo, men jag föddes ju faktiskt på julafton. Vänta! Nej! Jag har inte fattat det. Alltså, klubban blev lite för liten så vi har satt Lydia på en stund. Ja, precis. Jo, men absolut. Så den har ju varit lite speciell. Det har den ju. Sen på tal om det så tänker jag att du måste ju dela ett annat minne. För jag minns inte själv, jag har ju haft många historier om den dagen. Men däremot så har vi ju en annan kollega vars dotter också är född på julafton. Och den julaftonen kommer man ju inte glömma. Alltså Johannas dotter Elvira föddes på julafton för, jag måste tänka, 8 år sedan blir det i år.
Ja, det var en väldigt speciell julafton det var. Hon kom hem på eftermiddagen, det gick ganska fort tror jag, med en liten flicka. Och det var ju väldigt fint. Det blev en väldigt speciell julafton. Mm. Härligt. Mm. På min högra sida här sitter Mark. Han är ju en person som har firat jul på ganska många platser, eller hur? Ja, jag privilegnade, jag hade fel innan. För det har varit en till. Det har varit England, Finland, Tenerife, Malawi, Mozambique och Sverige. Jag känner inte de länder på svenska. Hoppas ni förstår dem. Det tror jag. Ja. Och hur skulle du säga att det skiljer sig då mellan olika länder och traditioner och sätt att fira jul på? Ja, det är absolut gör det. I England det finns massa alkohol kan jag säga. Det är den vanligaste. Alla går runt med en trolley med mat och en med dricka i för jul. Det är vanligt. I Malawi bröd var en viktig grej. Man fick bröd för frukost. Det var spännande julmat. Mozambique, jag bara kom ihåg vad vi firade. Och vi hade vår självklart grillning. För det är sommar där nere på jul. Så vi var på The Indian Ocean på strand. Ja, i ett tuna fish. Ja, det var lite annorlunda. Just det, traditionell julbarbecue. Ja, precis. Och det gjorde jag också i Tenerife. Ja. Men du, Finland då? Är det likt Sverige tror du eller? Ja, väldigt lika, men de har inte julbord på samma sätt. Det är helt annorlunda mat. De har skinka, det har de samma. Annars är det helt annorlunda. De har massa kasserol, jag vet inte vad det heter. Grytor. Ja, kanske. Kornrotsgrytor. Ja, precis. Så de finns helt annorlunda från Sverige. Ja. Har du någon sån här favoritjulmat eller någonting som du liksom särskilt uppskattar? Ja, men det är svårt att förklara det på svenska. Det är mince pies som jag vet inte hur man ska förklara det. Och jag tror att ni fattar inte vad det är heller. Det är någon frukt som sitter på sidan för många månader i massa grej och man gör en paj av det. Jag kan inte förklara bättre än det. En fruktpaj, det är någon engelsk. Det är en engelsk, yeah. Men inte en paj. Ja, det, jag fattar. Ni måste söka det. Minst paj. Yes. Ja. Men det är för sent att göra den. Frukten skulle förberett för flera månader sedan. Jo, ja. Man kan också köpa i England i en pre-made. Men vi får skynda oss då innan Brexit. Ja, precis. Ja, precis. Sen vet vi inte. Nej. Okej. Bra, tack. Ja. Härligt, den blir man sugen på. Lydia, vad har du för julmat som, eller jul ja. Ja, som du vill äta på jul? Alltså, jag tycker väldigt mycket om det mesta på julbordet. Det. Men vi har lite rolig tradition i min familj att alltid ja, men ta in lite nya saker på bordet beroende på vilka vi firar med. Och när vi har fått till nya medlemmar i familjen så har de också fått ta med sina favoriter från sina julbord. Och min svåger Jonathan, han har tagit med sig inlagd ingefära. Har ni provat det? Det har blivit en av mina nya favoriter faktiskt. Okay. Det är jättegott. Mm. Det äter man bara så där med sked? Nej, ja, nej, man äter ju det till det andra då. Till det andra. Men, det är värt ja. Att prova. Ja. Jonathan Näström, copyright. Ja. Mm. Yes. Tack för det tipset. Yes. Mm. Vad sitter Pelle inne på då som är höjdpunkten? Gott på julbordet. Jag kan ju tycka egentligen att julbordet är en maträtt. Alltså, det ska nog inte särskiljas för mycket utan det är en helhet. Du slänger på och sen rör du ja, runt. Och så... Absolut. Absolut. Ja. Men om det är någon av bitarna på det maträtten där så är det nog svärmors Janssons frestelse. Mm. Något utöver det vanliga. Med mycket ansjovis. Mm. Just det. Fint. Mm. Jag har framförallt. Gott framförallt. Mm.
Ja, precis. Just det. För en del är det minst lika viktigt att det är fint, ska jag säga. Mm. Fina fisken tänkte jag på annars. Ja. Okej. Jag tycker faktiskt att en krämig julsill som min mor har receptet på och delat med sig av, den är en höjdpunkt på jul. Julig krämsill. Krämig julsill. Ja, precis. Det är en av mina höjdpunkter. Ja, vi får nog lämna det där. Vi har ju gjort i ordning lite här för att skapa lite julfeeling. Och de här paketen tänkte jag bara säga någonting om. De är faktiskt inte bara för prydnads skull, utan vi fick igår 2 stycken säckar, kan jag faktiskt säga, levererade hit till kyrkan med julklappar. Och det är ett samarbete som vi hade redan förra året och som vi utökade lite i år. Tillsammans med Clarion Hotel, kompaniet, som ju har en tradition av att ha ensam gran söker. Och det är ju en insamling av julklappar som sen fördelas till familjer, till barn och kanske vuxna också, som inte själva kanske har förutsättningar att skapa möjlighet att ge julklappar helt enkelt till sina barn. Så vi har ett antal familjer som vi kommer att vara med och distribuera och förse genom den här insamlingen då med julklappar. Det känns jätteroligt. Ett jättefint samarbete med hotellet där. Och väldigt roligt att vi får vara en del av det projektet. Så det tackar vi för alla som har varit med och bidragit också. Ja, jag har bett alla ta med något litet julbibelord här inför julhelgen. Det kanske inte bara är om julen, men det kan ge oss någonting fint att ta med oss till in i julfirandet. Så vem vill börja? Dela ett bibelord. Mark är på gång. Vi ska få höra. Vad sa du? Om du hittar den, ja. Ja, det är från Matteus evangeliet, kapitel 1, vers 21. Jag byter ett ord så du vet vem hon är. Maria ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus. För han ska frälsa sitt folk från deras synder. Lydia, vad hade du velat skicka med idag? Men jag tänkte läsa från, nu ska vi se, Lukas evangeliet kapitel 2. Vers 10. Men ängeln sa, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias. Ja, jag väljer från Johannes, julevangeliet enligt Johannes. Första kapitlet handlar ju mycket om det. Och i vers 14 så står det, och ordet blev människa och bodde ibland oss. Eller ordet blev kött, det vill säga Gud blev människa. Julen i ett nötskal. Och jag tänkte skicka med ifrån Lukas kapitel 1 och när Maria har besök av ängeln Gabriel. Ängeln säger till slut, efter att ha berättat vad som ska hända, så säger ängeln till Maria som svar på frågan där om hur ska det här gå till, hur ska hon kunna föda Guds son. Och då säger ängeln att ingenting är omöjligt för Gud. Och just det här att ta med sig hälsningen, ingenting är omöjligt för Gud. Det betyder att ingenting är omöjligt för Gud. Och jag tror att vi behöver med oss den hälsningen in i den här julen. Men jag tänker också på fortsättningen, Marias gensvar, som ju väldigt, väldigt utmanande blir till ängeln. Låt det ske med mig som du har sagt. Oerhört utmanande, tycker jag i alla fall. Svårt att sätta sig in i hur stark den överlåtelsen är som Maria gör i det ögonblicket. Visst, hon hade änglabesök. Den helige ande var närvarande i rummet, men det är en otrolig utmaning som hon antar och som hon överlåter sig till. Så
Det är min hälsning ifrån den mötet mellan ängeln Gabriel och Maria. Då har ni några små hälsningar ifrån oss att ta med er in i julfirandet. Och ja hörni, ska vi, jag tycker vi ber en bön och så ska vi avsluta sen. Tack kära Herre att vi får på ett sätt fira en väldigt spännande jul. Vi vet att det är annorlunda för oss alla. Vi vet att det är en utmaning för en del av oss på ett alldeles särskilt sätt det här året. Men Jesus, vi tror att du har en plan och en verklig hälsning till oss den här julen. Tack för att vi får ta emot ditt ord och ta med oss det in i julfirandet. Tack för att din närvaro, den är inte begränsad den här julen heller. Tvärtom, kanske kommer många av oss uppleva din närvaro ännu tydligare än vad vi är vana vid. Så vi lägger den här helgen som är framför oss i dina händer. Och vi tackar dig att vi får be om din frid. I Jesu namn. Amen. Och till sist så vill vi från oss alla till er alla önska en riktigt god och fridfull jul.